Ja, här finns det. Bam! Någon av de där fyra länkarna tar er till världens bästa merch-shop. Där finns det Gotlandic Steel-grejer, svårt snygg-grejer, lite så egna hittepå-grejer. Och en av dem är de här fina musmattorna som Vedrock precis la beslag på. Hoppas att du kommer bli nöjd med den. Jag ser fram emot att se en riktigt jävla fin bild sen i Discorden på den totala slutsetupen. Jag hoppas att du kommer bli nöjd. Tack som fan för din support. Gotlandic Steel. Ja. Jag äger en Ferrari, Peter. De ja, säger trevligt, trevligt, trevligt. Ja. Oh, varför är det ingen som uppskattar den går min inte Ferrari? Den är jättefin. Kan jag få ta en bild på den här Ferrari? Jag tyckte den var skitfin. Va? Varför ska du ta en bild på mig för, Björk? Nej, jag vill ta en bild på Ferrarien. Om du håller ut den. Ja. Ja. Det är en sätt att försöka racka, eller? Jag vet inte. Zooma inte in på mina bröst nu, Björken. Så. Nej, det gjorde jag inte. Bra. Utan jag zoomade in på själva bilen och också så att du är med i bild. Är jag? Ja, precis. Var har du fått tag i den där någonstans? Kvällarna. Jag köpte den av Häng, faktiskt. Jaha, ja. Fan vad bra. Varför ska du... Björka? Ja. Jag sa att jag inte skulle vara med på den här bilden. Vadå? Nej, du sa att dina bröst... med all anledning inte skulle vara med, men de är ju också täckta över så kallat klädesplagg då. Du raderade den här bilden med en gång, Juka. Det är inte olagligt att fota i Sverige, men du kan ju få se bilden. Ja, det är bara ett och ett halvt bröst med om man då anser det, men den centrerade fokuset i bilden föranligger ju på den här Ferrarin då. Ja, så jag anser inte att den står i strid med det du har föreskrivit. Jo, fan då. Alltså det är en elbil och tydligen, i och med att de, vad heter det, FN släppte ju sin miljörapport idag. Ja, och vad visar den då? Vill vi borde köra mer bättre diesel och bensin. Nej, vill du veta en jävligt rolig grej med den här miljörapporten? Först och främst så är den, miljörapporten tror jag släpptes klockan 8 i morse, va? Den släpptes på förmiddagen runt 10-tiden, va? Klockan 11 så har redan halva Sveriges journalistkår och varenda jävla politiker kommenterat innehållet. Det innebär då att för att kunna säga någonting om den där jävla rapporten, då ska alltså de här individerna ha läst 4000 sidor och kontrollerat ungefär 12 000 källor. Jag tyckte det var jävligt begåvat att vi har så bra journalister och politiker i Sverige att de hann med det på så kort tid, va? Det tyder ju på en hög intelligens. Och där somnade jag. Ja. Ja. Så att det, och jag tycker det är mer intressant att diskutera det än ett par medelålders bröst, va? Men det kanske är olika. Nej. Alltså, vågar du mina bröst? Alltså du behöver inte kolla. Nej, jag såg inte dina. Jag pratade i rena allmänhet för jag tyckte att det var på tapeten ändå. Oh, ja. Ja. Fan, Nicole, hur känns det var mellan medelålderna? Det är ju i alla fall mycket bättre än att höra att jag är tvärgammal. Du är tvärgammal. Ja. Just det. Vad sa du? Ja, du hörde mig. Ja. Hur gammal är du, Kenny? Vad fan är det, Peder? Jag är 25 år. Ja, vad tänker du på? Ja, nej, nej. Jag är 31, 32. Ja, vad tänker du på då? Ja, det är inte ofta man ser dig utan den där lilla väst, alltså. Ja, visst ser du. Ja. Det inte ofta man ser dig ute i fält. 33, ja. Ja, nej. 32. Ska du gå så? Ja, jag är trus. Ja, men. Mm. Ja, nej. Då. Kolla! Nu bara, det bara släcks nu, det händer liksom ingenting här. Mm. Nu åker ursäkta mig 2 sekunder. Fuck, är det fel på den här jävla grejen? Och nu tänds de, oh my god. Tänds det för att ha yttre tjänst då, Björke? Ända in i själen. Det är ju inte så vanligt att se dig ute, eller? Jag ser ju typ ingen huvudtiden i och för sig. Jag har haft väldigt mycket semester. Det är en väldigt stor ö också, så att hitta någon som mig skulle ju då betyda att behöver söka igenom x antal kvadratkilometer då. Men det är väl inte, du är väl inte så svår att hitta? Nej, ibland gömmer jag mig bara. Syns väl från någon jävla mast någonstans. Just om man står. Ibland är vi närmare än vad ni tror.
Så poliser, va? Ja, det är så. Ja, och ni är så bra, ni poliser. Ja, det är faktiskt väldigt bra. Mm, för då jag tänker Lindias är ett praktexempel på bra polis. Vad sa du? Ska jag ge ett exempel på en bra polis? Ja, Lindias där. Ja, fast hon är inte polis. Nej. Hon hade ju fortfarande jobbet kvar efter hon sköt oss uppe bättre utanför Tequila där. Ja, det är väl inte polisen ni ska klaga på då. Det är väl vårt rättssystem i Sverige. I och med att det är de som dömer och inte vi. Det borde väl du veta. Ja. Fast det kanske... Men jag trampat i tuggummi, tror jag. Fortfarande så känns det som att ni... Ska ni kolla? Jävligt vill hjälpa till där. Och skydda där varandra. Ja, lite kanske. Ja, om du anser att hon är skyddad just nu så... Hur ofta blir en polis dömd? Du som kanske har statistik. Hur ofta? Ja, en senast idag om du inte visste det. Just det, jag glömde twittra ut om det. Jag ska fan göra det. Hur gammal är du nu, Carl? Född 88. Varför säger man alltid året man är född? Varför gör folk det? Kan man inte bara säga hur gammal man är? Tror du orkar räkna? Det är 3, eller? Kenny. Ja. Och så, du är fan 1 år äldre med. Du var lastgammal. Vet du hur gammal du är, Kenny? Fan, hon är jävligt gammal jämfört med mig. Sådär då. För att svara på din fråga, unge man, så har vi faktiskt avskedat en polis idag. Så får man fråga vem? Ja, om du jobbar för tidningen så kanske vi kan ha tid med en intervju om någon månad. Ja, men jag kan lösa. Ja, just det. Jag kommer med penna och papper. Vi städar ur våra led, men det sker inte på natt. Så är det, va? Ja. Just det. Ja, bra. Nu måste jag kila här. Så ni får ju ha det så trevligt. Du har mycket att göra, Björk. Ja, jag har mycket att göra, men... Jag önskar att jag hade all tid i världen som ni just står här utanför ekonomen. Nej, du som verkar vara så jävla smart och kan allt. Ja, jag kan det mesta. Ja. Om man kör runt på en hoj eller en bil, vad fan som helst. Ja. Och den är oförsäkrad. Vart fan försäkrar vi våra fordon nu? Är det en fråga för polisen? Vi tillämpar... Så att det är polisen som gnäller? Alltså, vårt uppdrag av lagstiftaren och vilka medel vi fått är att vi ska tillämpa svensk lag då. Ja. Men som sagt, det finns ingenstans att försäkra fordon. Ni får ta hand om er. Ja, har du provat att ringa till Trygg Hansa? Ja, samma. Säger de då? Även Folksam och Svedea. Ja, om inte du lyckas teckna för en försäkring så är inte det polismyndighetens problem. Det är inte mitt problem här. Det är det visst, för det är du som är skyldig enligt lagstiftaren att ta en försäkring. Ja, min har ju försäkrat. Ja, vem då? Olof. Ja. Jag tror inte Olof har tillräckligt med kapital för att försäkra fordon då. I och med att... för att kunna ha försäkringsbolag är inte så jävla komplicerat, va? Men som du inte kan någonting. Det finns en bolagsform som heter försäkringsaktiebolag där man likt då banker behöver ha en viss kapitaluppteckning för att få driva en sån verksamhet då. Och då har du då nettointäkter av då de här försäkringspremierna som betalas in. Sen har du ett fritt rörlighetskapital som heter float då, som du fritt får disponera över. Men du måste alltid ha en viss kapitalbas för att kunna betala ut eventuella olyckor då. Sen så har du återförsäkringsbolag. Men om det inte blir olyckor, då tjänar man ju en jävla massa pengar. Ja, men det där finns ju uträknat då, så man ska ha en viss marginal. Men man får inte ha mycket som helst. Men jag tror inte Olof som har sålt din motorcykel har ett så kallat försäkringsaktiebolag. För sist jag kollade så kostade det ungefär 150 miljoner kronor i kapital att ha ett sånt då. Så jag tror inte att Olof därmed är en giltig försäkringsgivare. Och nu måste jag åka, dra åt helvete. Jävlar vad kaxigt.